Nu springer ni förbi de här två korridorerna och till höger om er så har ni ett sånt trapphus med en sån virveltrappa. Och ni kan ju höra där mycket nerifrån att det är något som kommer upp därifrån i alla fall. Och ni fortsätter förbi det in i det här lägenhetskomplexet nästan och fortsätter springa rakt där igenom. Och ni kan höra bakom er och det blir starkare och starkare. Och du springer upp för trappan helt enkelt. Ja, jag följer efter på lite behörigt avstånd liksom. Okay. Men jag tänker liksom, skulle det bli fight så kan jag komma bakifrån och döna. Absolut. Annars får jag springa förbi den på något annat sätt. Ja. Ni tre kan ju slå varsitt kvick tycker jag. Tycker du? Ja, ah, flyktjack. Du har plus 3. Du vill alltså att Domedan, den åldrade skattletaren med stor mage ska slå ett kvick. Det kan ju inte vara bra slag. Det var ett dåligt slag. Det var ett klassiskt fummelslag för ni som lyssnar på så här. Kermos ramlar. Det låter så. Det hör vi. Ska jag slå också? Ja, okej. Okay. Du kan ju nästa. Domaren, ja, precis. Eller hur? Jag slår mot en sexa då. Jag är inte så snabb. Jag slår en etta! Det är helt sjukt! Jag slår en etta! Jesus! Det är så osannolikt. Okej, Hermos pumlar och jag... Så då blir jag ramlar och fast du kommer och plockar upp mig i farten liksom. Jag är ju lite efter då, jag är ju lite du är ju långsammast. Jag har min stora mage och allt där. Så att, jag ser väl antagligen att Karmos liksom faller pladask, tappar facklan kanske till mig. Och jag kommer efter och bara ställa upp typ och dra upp honom igen nästan innan, alltså just när hans näsa ska träffa marken och liksom då drar jag upp honom liksom som någon form av ninja. Och också sparkar upp facklan och fångar den i andra handen. Snyggt. Och springer om Karmos. Fingal står förmodligen framme vid en av korsningarna. Noob. Kom in. Ja, tack. You're welcome. Lucky fax. Ni tar ju förbi det här stora hålet i alla fall, just som ni